Shut. Det är den första större tävlingen för alla tre tjejerna. De har varit med på lokala heat tidigare. Sedan i höstas, de lokala heaten, så har det skett fantastiska framsteg på de här tjejerna. Vi ser fram emot nästa SM som kommer att hållas om ett år. Att vi har en stor skara otroligt duktiga tjejer. Medan de här tjejerna kör så gör sig Sara, Arlen och Susanne. Yeah.
gentleman-tävlandet så finns det då regler som säger att armbågar och knän måste vara synliga. Man får alltså inte köra långärmat eller långbyxet. För att kunna se och kunna bedöma att utlåsningarna i armbågen och i knän sker på rätt sätt. Som utlåsningen är A och O för att få ett godkänt lyft. Tjejerna inte de här prestationerna med 12 kilos. Ger den en 0.